Nu är det allvar och det börjar redan nu i 2023. Följ med vad jag ska berätta. Myndigheten jorden runt har nu konstaterat att det är endast ett fåtal barn och ungdomar som faktiskt blir allvarligt sjuka av covid. Dessutom ger de här nya virusvarianterna nästan inga symptom. Så barn och unga som är friska, de klarar covid-viruset. Man säger nu att covid-viruset är ungefär som ett vanligt luftvägsvirus. Samtidigt så fortsätter det nu att strömma in rapporter om barn och ungdomar som får allvarliga biverkningar till följd av vaccineringen. I Sverige har faktiskt 3 barn dött efter att de vaccinerats. En studie som blev publicerad av EU nu i december i år rapporterade att 1007 stycken barn mellan 5 och 11 år fick myokardit eller perikardit efter vaccineringen. Och så finns det en annan studie som forskare på ett barnsjukhus i USA gjorde. Då fann man att av 800 barn så hade 84 av dem förhöjda troponinvärden. Det vill säga man fann ett protein som indikerar på hjärtproblem eller skada på hjärtat. Men covid-vaccinerna är ju testade. Eller? Är de det? En typisk tidslinje för utveckling av ett vaccin är mellan 5 och 10 år. Ibland lite längre för att utvärdera om den är trygg och effektiv i kliniska studier. Vi frågade faktiskt en professor i mikrobiologi och han sa: för ett levande, försvagat, dödat eller antigenbaserat vaccin är minimiperioden för säkerhetsobservation i klinisk studie 2 år. För genetiska produkter, som vårt vaccin i det här fallet, som inkluderar mRNA eller adenoviralt DNA, är minimitiden 5 år. Minsta tiden för att veta helt säkert är 5 år. Så nej, vaccinerna är inte tillräckligt testade. Låt oss nu gå in och se vad säger Pfizer själv. Vad skriver de i ett dokument till hälsopersonal nu i årets slut? Jag fann ett dokument som är daterat till 9 december nu 2022. Vad står det där? Följ med här. Här står: säkerheten och effektiviteten av en boosterdos av Comirnaty original omikron BA4 BA5 för individer 5 år och äldre härleds från studier av en boosterdos av Comirnaty original omikron BA1 hos individer 55 år och uppåt. Data från studier av en boosterdos på monovalent omikron BA1 hos individer 18-55 år. Säkerheten och effekten av Comirnaty original omikron BA4 BA5 hos barn under 5 års ålder har ännu inte fastställts. Med andra ord, det finns inga studier på barn under 5 år. Dokumentet fortsätter: mycket sällsynta fall av myokardit eller perikardit efter vaccinationen med Comirnaty har förekommit och rapporterats under användning efter godkännandet. Dessa fall inträffade vanligare efter den andra dosen och hos ungdomar och unga vuxna. Typiskt har symptomdebuten varit inom några dagar efter mottagandet av Comirnaty. Baserat på ackumulerande data är myokardit och perikardit efter Comirnaty vanligare, mindre vanligt hos barn i åldrarna 5-12 än hos barn i åldrarna 12-17. Observera, mindre farligt. Tillgängliga korttidsdata tyder på, hör här, korttidsdata
Alltså det handlar om att man har studerat i någon vecka, max någon månad. Tillgängliga korttidsdata tyder på att symptomerna försvinner hos de flesta individer, men information om långvariga följdsjukdomar saknas. Dokumentet fortsätter. Sjukvårdspersonal rekommenderas att överväga möjligheten av myokardit eller perikardit om individen uppvisar bröstsmärtor, andnöd, hjärtklappning eller andra tecken och symptom på myokardit eller perikardit efter immunisering med covid-19-vaccin. Har du märket i vad de skrev här? Här lägger Pfizer ansvaret på det här på hälsopersonalen. Fortsätter vidare. Detta kan möjliggöra tidig diagnos och behandling. Kardiologisk konsultation för ledningen och uppföljningen bör övervägas. Vidare då. Vad står det om fertilitet, alltså möjligheten att skaffa barn? Här står. Det är okänt om detta vaccin har en inverkan på fertiliteten. Graviditet. Inga data är tillgängliga ännu om användningen av Comirnaty original och omikron BA4, BA5 under graviditet. Alltså inga studier. Amning. Inga data är tillgängliga ännu om användningen av Comirnaty original och omikron BA4, BA5 under amning. Det är okänt om Comirnaty original och omikron BA4, BA5 utsöndras i modersmjölk. Och här kommer en viktig sak. En risk för att det nyfödda spädbarnen kan inte uteslutas. Vidare, pediatrik, det är alltså information till barnläkare. Säkerheten och effekten av Comirnaty original omikron BA4 BA5 hos barn under 5 år har ännu inte fastställts. Alltså finns inga studier. Jag letade efter fler dokument på nätet och jag fann på flera ställen samma sak. Det finns inga studier på boosterdosen på barn mellan 5 och 12 år. Det jag fann var en studie som heter C459-1048 som görs på 100 barn. Och den förväntas att bli klar i början av året 2023. Kanske därför som FOI säger att det här beslutet att anbefalla vaccinen är politiskt. Det är inte grundat på hälsopersonalens beslut. Jag börjar i alla fall förstå det när jag läser de här dokumenten. Men EU planerar att våra barn ska vaccineras ändå. Trots att det inte finns tillräckligt med vetenskapliga studier. Och trots att barn faktiskt inte behöver den. Och hur vet jag det? I april i år, när smittan var som lägst och folk sa äntligen, nu är det över. Nu kommer allt bli som vanligt igen. Så satt EU faktiskt och planlade saker som många kanske inte vet. Här kommer jag nu visa dokumentation från EU-kommissionen. Det är daterat till april 2022. Så medan allt var lugnt så satt EU-kommissionen och kom fram till de här sakerna. Se här. Här står viktig handlingsplan för alla medlemsländer. Stärka ansträngningarna för att slutvaccinera ovaccinerade eller delvis vaccinerade. Genom att kontinuerligt övervaka och analysera vaccinationstveksamheten för att övervinna den. De kommer alltså göra allt de kan för att få alla att vaccinera sig. Vidare. Öka ansträngningarna för att ta upp boosterdoser av alla berättigade vuxna med start 3 månader efter den primära behandlingen. Och se här. Före början av läsåret, alltså skolåret 2022-2023, överväga strategier för att öka vaccinationstäckningen bland yngre barn. Hur då?
Jo. Genom att arbeta med barnläkare och hälsopersonal som föräldrar litar på. Vidare, säkerställ en fjärde dos för immunsupprimerande individer och överväg en andra boosterdos för individer över 80 år med hänsyn till den lokala epidemiologiska situationen. Förbered covid-19-vaccinationsstrategier för den kommande höst- och vintersäsongen och, hör här, införliva covid-19-vaccinationen från och med 2023 i nationella vaccinationsprogram. Öka medvetenheten om de årliga vaccinationskampanjerna mot säsonginfluensa och se till att vaccinationskampanjerna snabbt utökas bland de mest utsatta. Så, med andra ord, EU kommer att ha covid-19-vaccinationen med i det nationella vaccinationsprogrammet 2023. Det betyder att alla barn ska få den. Skolorna ska under år 2023 se till att alla barn blir vaccinerade. Och allt det här har pågått medan folk har trott att allt var över.